dåliga nyheter. Den lilla sjömansmusen har fått hög feber och har blivit sämre. Men det värsta av allt är att Lucky Closette har lärt sig bokstaven S. Nu måste Trassel hitta barnen och instruktionsboken innan Lucky Closette hittar stoppknappen. Så se upp, snedseglare. För nu ser det illa ut. Mästare, jag har bestämt mig. Jag ger mig av. Är du från Vetterbäck? Hör du inte könsvinet Roman i transporten? Jo, men mästare, om jag inte ger mig av för att rädda människobarnen, vad är jag då? Ja, då är du ingenting annat än en ugglig liten skinnabil. Just det. Så verkligen går då, tänker du? Ja. Försök inte stoppa mig nu, för att nu har jag bestämt mig. Och mäster, om jag inte kommer tillbaka innan julafton så är det nog bäst att försöka glömma mig. Vad är det för strunt du pratar? Klart att du kommer tillbaka. Ja, men om jag inte gör det, mäster, så snälla försök att minnas alla de glädjestunder som jag har skänkt er under mitt korta liv här i maskinrummet. Framförallt för alla gåvor som ni har fått. Menar du allt det där skräpet som du har vunnit på poker? Skräp? Alltså, hör nu och hör upp här. Ett par fullt fungerande löständer, en riktigt snygg maffiaslips, minst 4 ventilgummin, etc, etc, etc. Ska det vara skräp det, va? Trassel, jag ser en beslutsamhet i din blick som jag inte har skådat för. Kanske är du ändå den råtta som oraklet har väntat på. Oraklet? Oraklet sa till mig att han väntar på en som du. En med hjältesvans som ska befria maskinrummet från självaste kölsvinet. Vakna, jag tänkte på en sak. Vadå? Jo, den där magiska kapsylen. Det kanske inte kan göra oss stora igen. Vi måste i alla fall försöka. Tänk om vi måste stanna här resten av vårt liv. Då får vi säkert fira jul med Lucky Closette. Mm. Det är konstigt. Jag tycker ändå om henne. Hon har inte alltid varit elak. Hon är väldigt ensam. Könsvinet kommer skrämma livet ur min vacker hand. Godnatt. Hej, hej, hej. Ja, hallå. Ja, hallå. Svag till ökanden och västlig vind. Ja, nej, inte du. Du blir ingen mögelost heller. Misstänkt läcka i oljetråget. Ja, men kan du stänga nosen nu, din dumma dammråtta? På tal om oraklet, mäster, så hade jag en ganska märklig dröm. Det var nästan som ett besök, kan man säga. Ett besök av oraklet? Ja, visst. Alltså, det var en dröm, men det kändes precis som det var på riktigt. Varför har du inte sagt något för? Ja, jag var rädd att du inte skulle tro mig. Gav han dig någonting? Ja. Sätt en kompass som leder till klarhetens källa. Vad är det? Jo, det är en magisk plats som där ska finnas här nere i maskinrummet. Det är från klarhetens källa som oraklet i oljetråget brukar hämta all sin kraft. Ja, för det verkar som att han vill att jag ska ta mig dit på något sätt. Och det kanske är där som människobarnen finns. Har du inte begripet det du, Trassel, mitt kära lilla hittebarn som oraklet har utsett till maskinrummets räddare? Det är som i kaffe som på... brukt. Mm.
visste att jag skulle bli en perfekt husmor. Hoppa, hoppa, rumploppor! Jag vill så skynda på då. Inte sova hela dagen. Varsågoda. Ja, välkomna ner i avloppet. Ja. Nu sitter ni ner ordentligt under dagen. Undrar vad det här är gjort av. Säkert ålskinn och gammal tång. Skagerrak och Norra Kvarken Navigation. Jag vill inte ha dina blöjor. Nej, men skicka vidare då. Ja, men skicka, har du gröt i öronen eller? Mäster. Lova mig att du inte hittar på något bus nu medan jag är borta, va? Hur skulle jag kunna göra det? Jag kommer ju inte loss. Nej, Trassel, du får inte gå.